Ni spelade på Rookiefestivalen i höstas. Hur var det att återvända till Hultsfred och Hultsfredfestivalen? Fantastiskt. Jävligt kul ska det bli. Det fetaste du varit med om. Extremt rolig festival. Vad ligger bakom ert bandnamn? Det är tankar. Tankar. Och idéer. Ni blev utnämnda till månadens P3 Lab, artist i P3 Lab i maj i våras. Hur stort var det? Det var helt stort. Det var fett. Ja, sen, ja, det medförde sig jävligt mycket bra grejer. Det var folk som kom fram och sa att de hade hört oss på radio och sådär. Så det var kul. Mycket publicitet, så det var helt klart. You remember when you fought for your grades? But not my stress by 7 or 8. Can you remember all those fucking nights? This is the books I read. When are you gonna start studying? When are you gonna start studying? When are you gonna start I was thinking out of your life.